Ibland Rickard, måste man hålla på det där ansiktet lite så att det blir mer dramatiskt när man trillar in i chatten tillsammans med er. Jag vet att timen rullar på spelet här, men det är så ödsligt tyst utan någon sorts musik. Och jag får en massa emails här för att ni prenumererar på mig i min egen kanal. Så får jag emails, det är ju fantastiskt. Den här kavaj-emailsen. Oj, vad händer grejer. Ja, just det, men det är som vanligt den 25:e månaden har passerat. Som är den stora resubdagen. Jesus, vad fattar du? Är Micke låg, säger Mr. Trodd. Konstigt ljud, all right. Då drar vi ut lite såna här sladdar och grejer. Nu är det inget ljud alls. Jo, nu kommer ljud. Nej, Micke står här rakt framför mig som vanligt. Det ser ut som vanligt. Men undrar om sladden ut och in där räckte. Så innan vi fortsätter snacka och greja här, så tar vi en confirm där på att micken är bra eller dålig. Jag tycker inte att spelljudet bör vara så himla högt heller. Men vi kan stänga av där. Jag kan omöjligt vara låg, Rickard. Jag kan omöjligt, för att det är liksom... Ja, högt spelljud kan jag köpa däremot. Så om vi sänker spelljudet. Ni vet ju det här, vi har ju streamat i 3,5 år. Det är skillnad på ljudinställningar på NES och Game Boy. Det är skillnad på ljudinställningar när Emil sitter här och när jag sitter här. Så att det är så gott som omöjligt att hålla ett exakt jämnt flöde. Och därför uppskattar jag såklart att ni feedbackar. Micken bör med största sannolikhet varit fel på, för att jag flyttar den från den högra sidan av skrivbordet till den vänstra. Och då blev det helt enkelt så att kanske sladden åkte ut. Så låter ljudet bra nu, så ska det vara så. Spelljudet är lite, vad heter det? Sänkt heter det. Men vi försöker komma ikapp chatten här. Välkomna allihopa, vi kan ju nästan... Jämför med musiken innan streamen började så ljudet låg. Men en bra... precis. Jag ställde ner ljudet väldigt... Ja, men så här, vi kan lika ner det så här när vi ändå har mycket att läsa i chatten här och prata och grejer och sådär. Vi kan till och med pausa det här spelet här så att jag inte får någon sorts permanent game over. Så kan vi till och med dra igång lite sånt här musik. För vi ska ju faktiskt prata om att det är specialstream på lördag. Men innan dess ska jag scrolla upp i chatten här, välkomna allihopa och kolla igenom alla prenumerationer och annat som har smält igenom här. Så den här Alvas musiken bör inte vara hög, den ska bara ligga i bakgrunden och götta sig lite. Så kommer vi igång och spela här så fort kaoset har lagt sig, som det ska vara tisdag, första streamen för veckan. God kväll, Rickard, som förmodligen var här först av alla. Välkommen, Rospiggen. Hoppas allt står bra till. Mert, tjena, välkommen. Jag kommer gå igenom alla alerts här sen. Tillsammans med Grusoves host. Rickard slänger pengar omkring sig som en och annan fry. Susanne, välkommen. Kassettband, välkommen till streamen. Tjena, Cassius, med... höstlovet. Härligt att höra att det är höstlov. Har du något planerat på höstlovet? Kråkan, välkommen. Troddmusik. Oj, det var någon låt. Det var någon låt där för troddmusik. Det var någon låt. Jag får kolla vodden. Se om jag kan hitta vilken låt det var. Trodden. Det är någon sån här YouTube-video som rullar ju som White Hat har satt ihop. Men välkommen lika så troddmusik. Nu ska vi se, ja, jag får nog kanske ta alertsen. Nej, jag tar alertsen som de kommer, så får vi sammanfatta sen. Techbox North, välkommen. Tusen tack för prenumerationen, Techbox North. 14 månader, tiden har roligt när
Tiden har roligt när det går fort. Ja, jo, det stämmer ju, Cassius. Eller vad säger jag? Techbox North. Det kan man också skriva. Tusen tack för prenumerationen, Techbox North. Och välkommen såklart. CTS noterade att Spooderman kostar bara 29,95. Fantastiskt pris på den här. Välkommen CTS. Vi ska spela Spider-Man 3 efter Wise här, som vi borde klara av idag. God kväll Vunelipton, hoppas allt står bra till. Och tack Rickard och Vunelipton för lagda prenumerationer, 41 kontra 42 månader. Tusen tack Rickard, tusen tack Vunelipton. Fan Vunelipton, jag lyssnar på Gillestugan både igår och idag. De nämner dig hela tiden. Det känns som att du hänger med Niklas och Jocke en hel del, va, kanske. Du hade berättat. Du hade berättat där du växte upp för de grejerna. Du har tagit någon roadtrip och allting och sådär. Då ska vi se. Kamido, god kväll. Välkommen. Bifrost, välkommen såklart. Purjo, välkommen. Lurka på. Emily, tusen tack för prenumerationen. 42 månader med lite pepp och lite kärlek. Cordova, god kväll. Kassettband, nej men titta här, skriver Kassettband. En prenumeration till där, ja. Och officiell bawa och knuffar och allting. Tack Kassettman för fortsatt support såklart. Iblad Candy, welcome to the stream, glad to see you here. Jonsson, välkommen. Och just det, Jonsson firar 3 år som prenumerant idag. 36 månader med en guldlink. Jag har ju bara en 5 års redo sen, jag måste göra en 4-årig också. Jag har mycket att göra med streamen och Google dokument och grejer och sådär, men Jag kommer ikapp. Vem hade vi mer? Nu kan jag scrolla lite här. Bla bla bla, spelljud hit och dit, kors och tvärs. Nightbot, Tippex. Välkommen Tippex, tack för både prenumeration och biten. Välkommen såklart här. Där har vi mera ljudsnack. Nicke säger hej, hej Nicke. Ni har inte missat att Nicke streamar konsolutmaning också med Sega CD. Glöm inte att följa Nicke, han streamar. Han streamar både här och där och kors och tvärs. Jesper Göransson, god kväll. Rospiggen ska fortsätta spela Alva på lördag. Låter bra det. Hi hi grus. Kommer lurka på grus. Helt okej. Okay. Lägg ingen tid på att leta fram låten, säger vi. Ja, jag kan ju. Ja. Jag löser det trådd om du vill. Rospiggen, sådana där historier med Claes Eriksson ganska haft vår tid, klockan slog 11, ingen brydde sig. Så den gick klockan alltså, tiden gick ut. Fast den var inne, när tiden är inne så kanske den är ute av det där. Jag blir så snurrig så jag knappt vet vad som är upp och ner där, Rospiggen. Men jag förstår konceptet av historien. Linus, a.k.a. Viktors bror, välkommen. Shout out Nicke TV, snygg kassettband. Den där hade jag glömt bort att jag hade till och med. Så tack så mycket kassettband. Sugen på lite retro action med Nicke TV. Varför inte klicka in hos Nicke och lägga en follow? Ja, för visst. Är det så att den säger, jag måste kolla här nu. Shout out Grus Ove. Har den, ja precis, sugen på lite Resident Evil 5 action. Ja, den där kommer jag knappt ihåg att jag programmerar. Spännande. Spännande. Nu ska vi se, Vunelipton skriver, brukar kolla lite på film emellanåt, sen har det blivit någon tripp upp under mässor och så. Mycket trevligt, Vunelipton. Mycket trevligt. Al Greenery, god kväll, välkommen. Ostmackan, god kväll, även du. Och kassettband hade också glömt bort den. Ja, nej men den där kan man ju som jag tror bara moderatorer får lov att använda den. Jag vet inte vem som helst får lov att använda den. Hur som helst, vi ska börja spela, klockan går asfort, klockan är redan 18:10. Och Maxterion, med den här prenumerationen så... Så knäpper vi upp den nya favoriten. Ah, den här. Det är den nya nu. Nocco Legend alltså. Oj, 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 oj. Kolla här. Det är bara sponsra mig, Nocco. Förstår ni det? Den här är bäst. Den är bättre än alla monster. Refreshing. Oj, oj, oj. Den smakar typ Trocadero. Vill jag påstå. Men Maxterion, tack för prenumerationen. Hoppas allt står bra till med dig. Product placement. Ja, de fick första gratis Tippex. Sen får de... Sen får de nå ut till mig liksom.
Vart var vi här nu då? Då är goa pågar i sugan. Ja, jag började lyssna på Peter Kaufman intervjun också. Kassettman brukar inte dricka energi. Men den där var fin, sa han. Och trodden sprätter en julmust. Häll upp den i en skitknäcksmugg. Ja, det har jag här bakom mig någonstans. Men, va? Trocadero. Ja, den påminner. Den påminner om Trocadero, Mr. Purjo. Nocco Legend Soda. Den där, du kommer bli besviken om du tror att det här smakar exakt som Trocadero. Men det kommer påminna om den. Nu ska vi se Mingert med en prenumerationsgåva till Susanne. Tusen tack, Mingert. Otroligt snällt. Och tack till Susanne som hänger här. Så att Mingert kunde slänga upp en giftsab. Ja, precis, Nocco. Det är bara att hosta upp cashen nu. Så. På lördag, vi kommer prata om det hela veckan. Lördag 9.00, Alvas Legacy. Från början till slut i en sittning. Räkna med att det kommer ta ungefär 9 timmar. Så 9-18. Så 9-18 låter ganska så logiskt där. Hej, Nicky, tack för hosten. Nu kopplar vi på den här och så stänger vi av musiken vi har i bakgrunden. Som var från Alvas Legacy. Så kan vi prata mer om det samtidigt som vi spelar. Vi försöker göra flera saker samtidigt här. Mm. Oj, oj, Markan. Jajamensan, jag hämtar upp min Xbox One på Spel och sånt om exakt 2 veckor. Eller vad säger jag? Du ser, ingen vet vad den jävla konsolen heter. Min Xbox Series X, såklart. Som sagt, ingen vet vad den där jävla konsolen heter. Men jag är pepp för det. Det ska bli riktigt nice och komma igång med. Jag har ju sålt min Xbox One och PS4 och allting bara för att jag Switchen har jag kvar såklart. Men jag tänkte jag går all in Series X här nu. Man kan inte ha för mycket konsoler och grejer. Vad är det? Okej, det är min hörlurslapp. Vi kommer ju med största sannolikhet bli time over här. För att jag stod och lyssnade på den musiken. Så om vi springer på här lite snabbt så kommer vi dö. Antingen av fienderna eller av tiden. 14 sekunder kvar. Om vi bara lubbar som en tokers, kanske vinner. 7 sekunder, 6 sekunder. 4, 3. Nej, vi hinner inte. Whatever. Dabba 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 dabba. Ready. Nu ska vi se vad som händer. Markan. PlayStation 5 och Demon's Souls. 1. Jag vill inte ha en PlayStation 5 för jag spelar inte på min PlayStation 4 som jag hade. Och 2. Jag har ju så redan spelat Demon's Souls på PlayStation 3. Så varför ska jag spela den på PlayStation 5 också? Det tycker jag låter som en dum idé för min egen skull. Cordova, jag gillar inte Noccos BCAA-serie. Den är vidrig. Jag förstår att man tycker om dem, men jag tycker inte om dem. Men de här har ingen så här BCAA-skit i sig, vet du, Cordova, så det är fint. Jesper Andersson, tusen tack för prenumerationen. Välkommen tillbaka till ytterligare en månad. Och det var bra damage boost där, Al Greenery. Har jag missat någon här nu i chatten så får ni skriva. Får ni skriva igen helt enkelt. Det brukar vara extra bra drag i chatten på tisdag. Precis där vid 18 när man drar igång liksom. För det är många vill säga hej. Nya streamveckan börjar. Måndagen och tisdagen är över för de flesta. Vilket såklart är skönt, för det innebär att det är onsdag imorgon. Veckan börjar ju ta sig sakta men säkert mot sitt slut. Bam, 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 bam. Men jag förstår att du, Markan, är otroligt sugen på PlayStation 5 och Demon's Souls. Eftersom att du nämnde bägge produkterna. Lirod, party, party, Enna. Välkommen Lirod och tack för fortsatt prenumeration. Stream abstinens, ja precis. Den här rottan där uppe verkar ha någon sorts abstinens också. Okej, här har vi klassiska kloaker i tv-spel. Det här är 7-2, så det innebär att dör vi så bör vi starta om här eller någonting. Trodden vill ha en Series One X för en snygg och PS5 för att de är exklusiva. Eller för... Ja, precis. Och eftersom att jag inte spelar de Sony-exklusiva titlarna. Förutom typ Bloodborne och Persona 5 Royal. Så håller jag mig hellre till
till Game Pass och min Nintendo Switch. Nintendo Switch är ju i den... Måste jag välja en så väljer jag ju Switchen, men eftersom att jag är en vuxen människa så behöver jag inte bara välja en. Men jag vill helst inte ha tre, för det är dyrt. Och jag är inte god av pengar, helt enkelt. Tjena Stevie, välkommen! Persona 6, ja, Mingert. Vet du vad det bästa är med Persona 6, Mingert, är? Att när Persona 6 kommer... Persona 6 kommer ju komma, så enkelt är det. Det vet ju alla. Och när Persona 6 kommer, om kanske 3 år eller någonting, då har ju Emily en PlayStation 5. Så då behöver jag inte ens köpa en. Det är ju fantastiskt. Där har du mera, där har du, apropå perks-trodden, där har du mera perks, vet du. När man har en sambo som är Sony-tokig, då kan hon stå för den biten. Så behöver inte jag göra det, liksom. Nintendo, ja, precis rospiggen. Switchen alla, samt perks och vuxen. Men det är, man kan äta en sån här, vad heter de, tapasbricka. När man väl kommer ihåg att köpa de trodden, och sen får du ha precis hur många konsoler du vill. Nu var det laggigt, men vi tar oss framåt. Vad var det jag dog? Jag dog här när vi började klättra uppåt, va? Ja, precis. Du. Ja, men då tycker jag du gör helt rätt i tråkan att köpa en PS5. Helt 200% rätt. Jag menar en konsol och nya man satt och spelar. Varför ska jag... Ah, precis! Switchen har ju 2 nya Monster Hunter-spel nästa år. Så varför skulle man välja någon annan än Switchen, liksom? Jag är faktiskt väldigt pepp på Rise på smackan. Och jag hoppas att bågen kommer kännas mer som Generations. Eller 4Y-bågen. Och inte lika mycket som bågen var i... Vad heter det? World, för jag fastnade aldrig för hur man skulle spela bågen i Monster Hunter World. Det var ju mer en shotgun nästan. I hur man liksom... Ja, det är nog bossar. Hur man agerade. Tjena, Obas! Välkommen. Rickard investerar ny mobil. OnePlus Nord. Så inga nya konsoler. Nej, men en mobil använder du varje dag, Rickard. Så det tycker jag låter helt vettigt. Som jag förstår, det är Generations-folket som har gjort det. Ja, nej, men Rise alltså. Ja, däremot, Osmackan, tror jag att jag kommer nog inte grinda sönder Rise. Så nu ska vi se vad händer här. Jag har ju en förmåga att grinda de här stackars monstranterspelen rätt så hårt. Ska vi se. Han bör ha någon mönster där som inte jag kopplade alls. Men jag tror att Rise kommer jag nog spela storyn. Oj, kanske köra någon mer och sen kommer man vara nöjd. Jag vet inte. Oj. Den där rottan hade större hitbox än jag trodde. Du. Det vore bättre att bara spela någon gång i veckan istället för att... jo, lite sådär är det också hos Mackan, helt klart. Att istället för att sätta sig 40 timmar på releasehelgen så... Kanske man ska spela 40 timmar Rise på en månad istället, liksom. Det ligger ju sanning i det också. Ja, nej, men precis, Cordova, det kommer ju finnas PlayStation 5 till alla när väl första, andra och tredje vågen av konsoler har skeppats ut, liksom. Återigen, sen tycker jag ju Game Pass är nice, alltså. Alltså, grejen med Game Pass är ju att det är ungefär som streamen för mig. Oj. För här behöver jag inte bestämma själv vilka spel jag spelar, utan det bestämmer ju ni åt mig. Sen att det finns en grundlista som jag ändå har plockat ifrån, det är ju en annan grej. Men Game Pass bestämmer ju också vad jag får och skall spela. Så därför blir det ju Dragon Quest 11 i december till exempel, fast att det spelet är väl... Är typ 3 år gammalt nu eller någonting. Jag försökte köpa PlayStation 5 inte förrän Monster Hunter kommer ut. Menar du Rise alltså? Verkar din PS5 ligga i mars innan det är dags? Så... För det var väl typ slutet av mars som Rise skulle komma. Jag pratade om det här spelet på jobbet idag faktiskt. Med Henrik och sa att...
Han tyckte det såg svårt ut. Men jag säger det som jag precis nu upplever i spelet, att tyvärr får man ingen respekt för spelet. När det är snabba checkpoints och oändliga continues. Vilket gör att man kan spela ganska så slarvigt och sakta men säkert bara nöta sig genom spelet. Och det är faktiskt precis det som händer nu. Jag liksom koncentrerar mig inte ens på vad bossarna gör här. Att det inte var innan julen. Nu ska vi se här. Kunde man gömma sig här nere då? Eller? Nej, det kunde man inte göra. Nej. Ja. Nu ska vi testa den där. Algren måste täppa igen plånboken. Inga nya konsoler. Utan det blir Switchen och retrokonsolerna. Men det låter jättebra. Det låter jättebra. Switchen är ju fantastisk sådär. Trodden har en PS5 boka. Men vet inte hur du ska göra. Fortfarande bara en full HD. Så får inte ut. Nej. Ja, du kan ju fortfarande spela spelen. Så det. Ja, precis Cordova. Precis. Men. Jag vågar väl påstå att Game Pass är flera resor bättre när det kommer till. Oj. Vilka spel de lägger på dem. Mest för det känns som att de ligger liksom bara före allmänt i vad de köper in för spel. Men jag såg att PlayStation Now hade väl fått, vad var det nu? Det var väl ändå tre vassa spel nu. Det var det här Days Gone, någonting mer och sådär liksom. Så Sony försöker väl komma ikapp helt klart. Det är massa grejer, ja, nej, men det ser. Ding dong, the doctor is here. Välkommen på Alt Warrior. Tack för hosten också. Det var det som lät så fint i mina lurar. Hur står det till med Mr. Palt? Jag har satt en bra start på veckan. Du fyllde ju år häromdagen också, va, Palt Warrior, eller? Det tyckte jag mig se på sociala medier. Du firade med hamburgare och grejer. Så hoppas du hade en toppen födelsedag, men inte blandade ihop. Det var ju Speedmouse som hade födelsedag förra året. Eller förra året, jo, det hade han ju visserligen. Men förra veckan också. Vi verkar vara mycket oktoberbarn här, men det kanske är för att jag själv är det och helt enkelt lägger det på minnet. Ja, den här rötta ska vi inte döna mer på, tycker jag. Jag vet inte om man ska ta det här långsammare än vad jag försöker göra. Vart står one-upsen på skärmen? Där, P0 står där nu. Fyra, om blir sjuk, feber och förkylning, men nu lämnar kroppen, ska till jobbet imorgon. Men skönt att höra. Skönt att höra att det då förmodligen bara var feber och förkylning och inget annat som härjar i världen. Är det samma dag där till och med kråken? Vad som fan. Varför? Nu ska vi se här. Sen kommer ju de där. Han har ju världens lättaste mönster. Men jag blir ju träffad hela tiden ändå. Ska jag... Varför? Blir jag träffad hela tiden? Okej, så där kan jag gömma mig. Nu verkar vi ha någonting här. Jag har bara en granatas kvar, men det... Vi har picadoran där också. Se, det gick ju bara om man noterade vad som faktiskt hände på skärmen. Ja, där tiger min host också. Välkommen. Och nu kommer storyn. Don't make any sudden moves. Where's the girl? I want answers. Now. Jag vill inte prata med den killen alltså. Don't play games with me. Where is the girl? Ja, du slängde ju granater på han precis. Vad trodde du att du skulle få för svar? Tänk om det här hade varit Biobill, ja. Jag tänkte jag skulle dö här så bara för att resetta one-upsen, men det... Ja, Cordova, jag och Nicky har spelat igenom det här
för många, många år sedan. Och jag och Peter spelade igenom det på Max HP för många år sedan. Så, men jag kan inte säga att jag minns speciellt mycket. Mer än att sista banan är typ skitsvår. Och här kommer de också. Stropparna. Kolla på dem. De tror att de är bättre än vad vi är. Ah, tjena Tiki. Välkommen och återigen gratulerar till husköpet. Hur nyinflyttad är du i huset? Hur många riksdaler kostar Game Pass? Den frågan är svår att svara på. Faktiskt, då det finns flera olika modeller och sådär på den. Men från typ 99 kronor i månaden. Men jag lyckades lösa 3 år för 1 och 4. Så det, ja. Det är lite olika helt enkelt. Och sen finns det ju vanliga Game Pass. Och så finns det Ultimate Game Pass där Xbox Gold ingår. Så att du kan spela online och sådär. Men vi säger en 100 i månaden. Men jag lyckades ju lösa, som sagt, 3 år för 1 och 4. Och det vart jag rätt nöjd för. Ja, Cordova, du har sett det där, ja. Nej, okej, det är lite mer än en månad kvar till flytten. Mitt i vintern, Tiki. Hoppas att du har koll på att värmen funkar fint där. Helt enkelt. De här elblixtarna var ju lite halvsnälla. Nu kör vi bara. Nej, det gör vi inte alls. Aj. Ultimate Game Pass där för 135. Då får man det ju även på PC och får spela alla spel som på din PC som ingår också. Är man både en Windows-gamer och en Xbox-user så får du ju ganska bra value där. Jag tänkte att han skulle ha kött på sig faktiskt. Ja, precis. De hade ju Game Pass. Game Pass låg ju på beta på PC väldigt länge. Då var det ju verkligen billigt. Det var väl 49 spänn. Weird Wolf ikväll hade man kunnat starta Trials of Cold Steel 4 och det är tur att webbalans är tur att man får spelen på release-dagen. Ikväll hade man kunnat starta. Du har inte fått det. Läs igen med den texten. Weird Wolf. Det känns... Men aha, alltså fyran har... Åh, nej, den här bossen kommer jag ihåg att jag och Peter härjade med. Men jag kommer inte ihåg. Kommer inte ihåg vad problemet var. Vad skulle jag säga? Men att det är redan i dags för fyran när du har plöjt ettan, tvåan, trean. Det låter ju nästan som att du har haft en plan där, Weirdwood. Gissa en gång. Och aha, är Cyberpunk försenat igen? Du får sätta lite potatis, ja, Weirdwood. Vi får se, du kanske... Så går du och köper en trist där sen. Så kanske... Vad jävlar. Kanske allting blir horribelt bra. Okej. Okay. Ah! Prisa nuvarande spel, säger Mingert. Vi ska bara ta storyn här, Mingert. Heart, I've been looking all over for you. Huh? Sophia, oh, it's just you. Welcome back, EDC. Gee, thanks, I've had warmer receptions from an icebox. Yeah, hey, I'm sorry, it's just that I'm really worried about Christy. I haven't heard from her. Listen, I just got word that Christy was seen being abducted by some guys dressed in uniforms from that biotech lab. Be something or other. Biotech? Oh, you won again. Thanks, Sophia. Last story.
Don't mention it. Precis som Mingert säger då, så ska vi ju prisa Wise Project Doom här då. Så jag håll i hatten nu, Mingert. Wise Project Doom är hidden gemmen på Nessen. Ni har letat efter hela ert liv. Vi har en del ninja-guiden. Men istället för att bara använda töntiga katanasvärd och kaststjärnor, så har vi lasersvärd, pistoler och granater tillsammans. Det är en av de bästa soundtracksen som finns till konsolen. Precis som Kråkan, tror jag det var, noterade här innan, så det är otroligt lite sprite flicker. Så Sam som har gjort spelet är ju uppenbarligen genier när det kommer till att göra NES-spel. Kolla på den här. Kolla på den här bakgrunden som vi har pausat på här bara. Alla skuggor och grejer som använder. Helt fantastiskt. Variationen, Mingert. Vi har bilbanorna. Vi har första personsbanorna. Och vi har en kavalkad av bossar. Jag vet att värld 11 är sista världen. Och det har varit i stort sett en boss på varje värld. Så Mingert, om man inte gillar Wise Project Doom, så gillar man inte NES. Så enkelt är det. Rospegeln och Super Metroid enligt det som syns på skärmen. Ja, precis. Väl, shit, nu måste Stevie. Det är bra, alltså. Det är bra på riktigt, Stevie. Vad heter det? Gunnack på Famicom, eller tror jag vi snackar om. Något i den stilen med det. Weird Wolf ska sätta så mycket potatis som det bara går. Sen ska jag bygga en potatisgranne. Hur fan. Otroligt, otroligt skönt, Weird Wolf. Du ska ju ändå vara glad att det inte är fredag idag. Så att de missade att skicka ut spelet till dig på releasedagsfredagen. Så att de liksom får en andra chans imorgon. Utvecklarna har gjort Pulsar och Blaster Master Boy till Game Boy. Vänta nu, Pulsar till Neo Geo alltså. Ja, det måste det ju vara. Och de har då väl gjort det här... Är det de som har gjort Scat till NES också, eller? Nu ska vi se här. Slusk, meningen med livet, universum och allt. Ah, 42 Slusk. Tusen tack för prenumerationen, Slusk. Hoppas allt står bra till. Och välkommen till Wise Project Doom-fortsättningen. Och Retron Comic Dude också. Fan, du kommer ihåg att han hette Mr. Heart alltså. Pluspoäng till dig idag, Retron Comic Dude. För jag fattar ingenting när det kommer till det här spelet. Jag är helt, helt förvirrad. Men det spelar ingen roll. Det glömde jag ju säga i prisningen till spelet. Att storyn är ju off the charts liksom. Det är ju därför de inte har valt att göra en filmatisering av det här spelet. För att det går liksom inte ens att, det går inte ens att få det så bra. Du ser inte Scat. Ah, men då är det någon annan som har gjort Scat. Vänta nu, vad heter det mer? Det heter Battle for New York eller någonting sånt där. Jag fick för mig att det var Sammy som hade gjort den. Uppenbarligen har jag ju fel. Ah, man ska duckspringa. Men tjena Emil. Din gamle storfmustasch. Det kanske du sa förra veckan. Okej. Vi börjar ju ändå ta lite skada av fienderna här. Så jag vet inte, jag får väl försöka. Jag har svårt att komma in i focus mode i det här spelet. Jag tror jag slappnar av för mycket bara för att det var som fokus på Snake Rattle'n'Roll förra veckan. För det var ju ingen lätt nöt att knäcka dig. Okej, och han stoppar ju sina. Ajajaj. Jag tar så mycket skada på allt. Det här är inte bra. Om vi hoppar upp där så kanske vi kan slänga iväg en granat på han. Sådär ja. Och så mellanlandar vi. Nej. Förra veckan var det storfbyxa. Ja, men den är bra. Golgo 13 alltså. Jag har aldrig spelat Golgo 13. Men det är ett sånt där spel som man ser är jättebilligt hela tiden. Jag fick det till och med på köpet en gång. Det var på retrospelsmässan. Jag tror det var i Eriksbergshallen. Jag handlade från Captain Krok.
Men det var inte kroken själv som stod där, utan det var hans kollega, anställd. Trådmusik skriver Hiro: du är som en fyr som man nu kan räkna med den mörka hösten. Det är otroligt. Tack så mycket, Trådmusik. Tack så mycket för de fina orden och fortsatt prenumeration, såklart. Jag kommer ihåg den retrospelsmässan i Eriksbergshallen där när jag fick Golgo 13 på köpet. För jag träffade, antingen så var det en eller två polare från Örebro. Och så frågade jag vad de hade köpt, och så frågade jag, hur går det med prutning och grejer då? Får några bra priser eller? Och då sa de att, nej men jag, alltså fan, vi vet inte riktigt hur man ska göra. Hur får man en säljare till att pruta? Och då sa jag det, men det är ju bara att lägga fram vad som helst. Så bara säg det du vill betala istället. Du behöver inte betala försök. Vad är det värsta som kan hända? Så då gick jag fram till Kapten Krok. Tog tag i några random spel som kostade, vi säger så här, 120 spänn. Och jag bara, 100 spänn vill jag betala för det här. Och då Fredrik hette han som jobbar på Kapten Krok. Och då sa han att, när du ska inte bara betala 100 för den, utan du ska även få Golgo 13 på köp. Det var en väldigt bra uppvisning i hur prutande går till. Om man aldrig frågar så vet man inte. Helt enkelt. Eller något i den stilen, jag vet inte. Det är väl en serie som inte har några följare utanför Japan. Okej, vänta. Är det typ en anime eller manga eller någonting hos Mackan? Det börjar Oscar Blixtra. Det är ju inte bra, Ingrid. De där finerna gillar jag inte. Ja, men precis, det värsta som kan hända är att man får ett nej. Helt korrekt. Nu är det nog boss här igen. Nej, det var inte bossen. Ja, nej, det där har min farsa snackat om hela min uppväxt också. Vad är det värsta som kan hända? Att man får ett nej. En sekund. Jag ska se ostmackan, en manga. Ja, men precis. Ja, nej. Men jag kan inte ens se spelet framför mig, ostmackan, hur det ser ut ens liksom. Jag tror ens aldrig jag startat upp den här kassetten, och nu har jag bara kvar Famicom. Fan, jag kan inte sitta här och ljuga. Jag har inte bara längre Famicom kassetter för jag och Linus, Viktors bror, stack ut till Retropiraten i fredags. Och vi hade varsitt presentkort vi skulle bränna. Och när jag hade 50 spänn kvar på presentkortet så ville jag bara hitta någonting mer. Och då tog jag en amerikansk Super Mario Bros. 1 Duck Hunt-kassett. Så jag ska sluta sitta här och hyckla och säga att jag inte har några NES-kassetter längre. För de här, de syns ju inte riktigt i bild, tror jag. Nej. De som står här, det är ju bara massa såna här repros, Earthbound på engelska, Happily, Ever After. De är repros, så de räknas liksom inte. Men ja, nej. Nu fick jag krypa till korset och säga faktiskt att jag faktiskt har ett. Ja, det är nog fan det enda NES-spelet jag har. Tror jag, eller har jag något? Nej, jag vet inte. Burkman, god kväll, välkommen, hur står det till med dig? Kul att se dig kika in här i fortsättningen på Doom-projektet med Mr. Hart. Där ska vi se, där ser man ju klart och tydligt att hans golv kommer gå sönder. Så då vill man landa där. Var det med slime där eller nej? Jag tror ju de vill att man ska hålla på och byta såna här vapen oftare än man gör. Det är sidoskrollande och första personsområden, typ en dungeon crawler. Okej. För när jag ser Golgo 13, då tänker jag alltid på det här Rescue the Embassy Mission. Ett spel som jag tror att många inte uppskattar, då det är lite halvmärkligt upplägg på det.
Men då jag hade en polare som hade det när jag växte upp, så har jag spelat det väldigt mycket. Jag vill minnas att jag gillar Rescue the Ambassy Mission väldigt mycket. Okej, okay, här har vi den arga snömannen eller någonting. Okay. Så vi ska döda hans abs där. Och när han står... Okej. Så nummer ett är... Han har ett liv kvar. Ja just det, man får spela om det här partiet. Jag glömmer bort det här att man inte respawnar på bossen, utan man respawnar ju på rummet innan bossen typ. Burkman säger att det är lite halvdant, trött som en skitknäckt. Varit helt sjukt på jobbet nu en vecka och kommer fortsätta åtminstone veckan ut. Ja, nej, det är bara att hålla tummarna, Burk, att det blir efter regn så väntar solsken. Jag tänkte, vad är det som låter? Det är glassbilen som låter. Jag fick inte riktigt det att stämma överens med musiken i lurarna. Glassbilen dyker upp här varannan tisdag eller vad det nu är. Jag kommer ihåg första glassbilen Emily sprang ut till. Första tisdagsstreamen här. Vad ska jag köpa då? Jag köper något bara, det är glass. Det är glassbilshype. Ja, nej. Och nu kommer den. Duffypinnar är fina grejer under 1900. Finns Duffypinnar fortfarande alltså? Demafat Conspiracy som uppföljare ser bättre ut, samma utvecklare som gjorde det där. Nu ska vi se här. Den ska vi googla på ostmackan när vi ändå sitter och snackar om sånt där. Men vilken, vänta nu, vilken kost... Ah, okej, okay, det är till NES också. Men vid första anblick så ser det ju nästan ut som att det påminner lite om de här Rescue the Ambassy Mission. Den också nu. Ja, den här, jag sa det innan streamen, eller när streamen började. Legend är riktigt bra. Retron Comic Dude. Jag föredrar den här framför alla monster just nu faktiskt. Svar ja, säger Vonne Lipton. Ja, Duffypinnar går ju inte av för hackor alltså. Emil Andres ser framför sig. Emil springer ut med jackan, slängde av axlarna. Glasen åker längre och längre. Ja. Ja, men så är det Emil. Nice. Och vegansk glass. Det finns en speciell påse med blandade glassar som fanns i. Okej, så den... Det fanns inte i sin egen förpackning alltså. Eller... Sparrisorbet låter ju mer som en... Alltså någonting man äter som en... Alltså när man äter typ femrätters så kanske sparrisorben är den typ fjärde rätten eller andra rätten. För att typ rensa paletten lite. Det lät inte som en glass tycker jag. Finns på låda, köpt en sån från... Okej, nice. Ja, det får vi komma ihåg någon tisdag när vi vill köpa Duffypinnar. Det är ju bland det bästa man kan köpa på glassbilen alltså. Och så lite sparris sorbet på det. Fick vi se bossen? Ja, det var ju terrible jetty. I deltids slusk kör runt i bil och tutar glassesmelodin för att göra en massa barn besvikna. Sånt där, det får du mycket minuspoäng för i det stora hela, tror jag, slusk. Saknar smack. Jag köpte jubileumsmixpåse. Ah. Var ligger det? Sunborn Punch. Oj. Det köpte morsan och farsan när vi växte upp. De är bra, alltså. Vi pratade om dem på jobbet för ett tag sedan också. Men vad låg det mer i jubileumspåsen av de här extrema klassikerna då, som man verkligen känner igen? Nu ska vi se här. All right. 22 glassar. De var ju pricey. Nej. Fuck, det där var inte according to plan. Det där gick så dåligt. vi får nog ha en liten glassbilenkassa redo till nästa. Det blir väl tisdag om 2 veckor eller någonting, skulle jag kunna tro. Ja, Burk. Jag ber om ursäkt för den här. Alltså. Det var inte det snyggaste jag gjort idag. Och inte det där heller. Ah, fan.
Jag behöver lägga på minne alla filer här springer in hela tiden. Jag ser alldeles för lat när det kommer till att byta vapen, så jag tar massa onödig stryk. Eller... Han kom därifrån, ja. Precis, här får vi ta till glassbilen istället. Sandwich, men vadå, pralin? Det måste jag googla också. Glassbilen, pralin. Ja, den där, ja. Där har vi jubileumsmixen, ja. Jag tror aldrig vi åt pralin när vi växte. Alltså, jag känner ju mycket väl igen glassen från typ så här baksidan, kalanka och sånt där liksom. Men jag tar en death här direkt. Vi kan lika gärna fylla på våra one-ups. Eller nej, vi behöver inte alls ta en death. Man börjar ändå här. Nej, jag tror aldrig vi var en familj som köpte pralin. Vi köpte de där punchbägarna som Osmackan snackade om istället. Men det var nog för att morsan och farsan ville ha punchbägarna och vi... Eller i och för sig, vi fick ju daffepinnar. Liksom. Tjena Tyler, jobbar eftermiddagsskift, småkollar via mobilen. Gör vi framsteg? Jo då, vi börjar på bana 7-1 idag, Tyler. Så vi har besegrat 2 stycken bossar och håller på att försöka lära oss den tredje. Så det går framåt sakta men säkert, Tyler. Hoppas det går bra på jobbet. För dig. Nej, fuck. Varför? Varför är jag för dålig? Nu ska vi se, nu kom det 2 såna här werewolves. Och det kom en till här när man gick framåt. Jag tror man kunde ställa sig där och bara mata. Nej, men han, varför disponade han för? Han hade ju HP till oss. Idag är man lat och snuskig, säger Ergriner. Smack var den, för säkert finns den kvar. Men nu ska vi se, vilken är smack då? Glassbilen. Smack. Var det? Ja, ah, det är den där, ja. Men det är också en glass jag inte direkt minns att jag har ätit. Det är som den här som kom upp när jag är på samma marängkup. Eller marängkup, vad säger man? Marängkup. Den har jag aldrig käkat heller, alltså. Det var ju sånt som. Ja, jag såg det, Burkman. Han simmar ju bilden, jäveln. Tjena Sjöboj, välkommen. Vad ska jag se, Von Lipton skriver. Min farmor köpte alltid pralin. Så det fick man alltid vara där på sommaren på landet. Uff, och krusbärsläsk. Ja, gud vad gett. Bara så hemligt kan jag egen mix med dina favoritglassar. Välj vilka glassar du vill ha, barnen. Avsluta tryck på krysset. Ah, nice. Varför pratar ni om glassar? För glassbilen kom här. Glass är jättegott, Sjöboj. Det måste man prata om. What's not to like, liksom. Och så skjuter han så där. Så landar han till höger eller vänster. Så kör vi lite crowd control på det. Attans. Attans. För ofta säger man attans i dagens samhälle. Nej! Nu kör jag med lite disk. Och AFK är Minger, tack för pausmusiken. Vad jag har sagt om att inte snacka glass i veckorna, Stevie. Du får inte äta förrän på fredag, Stevie. Smack kom nog när jag var tonåring, säger du, Smacken. Jag undrar om Smack. Men jag vet inte hur gammal du är, Smacken. Du har säkert sagt det, men jag kommer inte ihåg det. Jag är ju född 80-81. Nej, jag skulle inte påstå att det här spelet är jättesvårt. Jag slarvar otroligt mycket när jag spelar det här spelet, för att man har oändligt med continues. Så därför så dör jag lite mycket, för att jag inte behöver lära mig banorna, utan jag slår mig bara igenom sakta men säkert. Jag tycker att det här är ett jättebra spel. Som jag sa tidigare, gillar man NES så kommer man gilla det här spelet. Det är faktiskt ett väldigt bra NES-spel. Som jag tror många har missat, men den finns på Switch Online. Så om man betalar sånt här online-medlemskap på Switchen, så har man automatiskt det här. Du är några år yngre, ja. Så man hinner ju slå han. Jag vet att man hinner slå han mer gånger där. Sen får man köra lite crowd control. Lite sådär. Men kolla här. Kan man göra sådär till och med? Nej, det kan man inte göra.
Nu freestylar jag lite väl mycket. Nu ska vi se, vi ska testa granaten. Ja, men kolla! Det dödade. Nej, ja, inte varje. När jag fick rätt träff på han där, så dog ju de där i explosionen. Kolla. Ägd. Ja, där. Oh, fuck. Oh, lucky. Tjena, kareken. Är detta nytt, eller? Det ser inte så nytt ut. Jag tycker det ser ut som ett NES-spel. Välkommen, kareken. Jag tänkte precis nämna Switch Online, ja. Och nu missar vi massa story här. Christy, what have I done? Wow, wow, wow. Viktors bror kommer ihåg när han var 10-11 och köpte massariner. Var det reverse snacking sen då, Linus? Låg massarinerna på golvet lite senare. Mera ostspelen. Bida! Jag har ett race med kulan om vilken NES-spel jag ska spela härnäst. Vad sa du? Ja. Bida Corporation, world's largest, är näst! Ja, den var bra. Den får du ta från kreken där, rospiggen. Vilket spel ska spelas här näst? Alvas Legacy finns på Switchen, jajamän. Det stämmer mycket bra. Christy, stand by me. Ett program som heter Marbles on Stream. Just det, nu är det en till sån här shooterbana här. What is your opinion on the fact that I watch your stream to learn Swedish? I'm very happy to hear that. Wizardo. And I hope you pick up some Swedish as well. We have a bunch of international viewers from time to time. And I don't mind talking English at all. But if I don't see any people type in English for a couple of minutes, I will go back to Swedish. As this is a Swedish stream. It's my preferred language on stream. I don't know, I have a hard time expressing myself in English, so therefore I prefer talking Swedish as much as possible. But hope you're picking up something at least. We have some honorable Swedes sticking around for sure. Greetings from your eastern neighbor, by the way. Or is it another Finnish viewer? Is that so? We had a Finnish viewer last week as well. I totally wrecked the language when I tried to say Uwe Humenda, and people told me I was a fraud. That wasn't Finnish at all. Engelska är överskattad, says Iblad Candy. Tjena Mullerek, välkommen. Yeah, I try. Wizardo, I try. No one is perfect. The perfect ending to a lousy day. Time to settle the score. Okay. Here it comes. Oh, no. It's one of these stages. This is 11-1. Yeah, I think 11-something is the last stage. Oh my god, is my ammo already out? Holy. Oh, that Game Boy. Ultimate Payday. The Punisher, who's speaking. I still got the world record in it. I haven't
been beaten yet. Aha, nu får vi se om Punisher-takten är. Har Dave pratat om att ni ska göra en video om din spelhylla? Nej, det har vi inte pratat om, för det ska vi inte göra. Det känns som en dålig idé. No one wants to play that hell game. Yeah, that's a perfect game to have a world record in. Alltså, du måste ta en tick på Matt om du gillar det här. Så det är nästan samma gameplay. Ja, men jag ska ta upp en... Det är jättebra osmacken att du pushar det. Jag ska ta upp det i en flik här igen. Oj, nu tog jag kopiera. Da-na-na-na. Så där, den ska vi läsa på sen. Du ser ju min spelhylla här, Koyaboy. Varsågod. Super Nintendo spel ända upp till taket. Done and done. Det var en speedrun. Den här banan. Jag minns bara att den här banan är kaos. Jag vet att Rickard älskar den här banan. Som har valt spelet. Trött som ett åsnärsle. Men nu är det bra musik, Rickard, och jobbig bana. Och stroppar det höger och vänster. De stroppiga robotarna. Tjena Golle, välkommen. Undrar om det här är här, det är det sista racet inför slutbossen. Jag för mig att det här är sista checkpointen. Så det här kommer man dö 50 gånger innan man kommer vidare. Men ibland så får man de här röda ninjorna som hoppar i typ rätt mönster och sådär. Så det största hotet här är att man kan glömma att trycka på startknappen när det står game over. För då får man nog inte ta continue. Måste sen säga, nej, är det sant? Får man börja om här? Ja, men Burkman, det är ett bra spel. Egentligen så är det lite för mycket fiender och skräp på skärmen till och från. Men eftersom att de är generösa med checkpoints och man har oändligt med continues, så förlåter man dem. Men hade det varit liksom 2 continues gånger 3 liv, då... Alltså det här hade legat i Battletoads Ninja Gaiden-klass att klara av. Och därför hade förmodligen många inte uppskattat spelet heller. Dave sa det på Gamingarna, så vi kontaktar dig om det. Kom ett önskemål. Ja, nej, tyvärr, Sjöboy. Det kommer inte bli någon film härifrån. Av privata skäl, helt enkelt. Så ni får hålla er med Daves spelhyllor. Det är de alla älskar och vill se. Den här banan, Retro Comic Group. Den är... Men jag hade för mig att det var checkpoint här, alltså. Så jag är lite förvånad över att... Jag ska ta det en smula lugnare här. De här grönande, hoppande killarna, de kan man ju döda ganska så lätt. Så man kan ju typ trigga en sån soldat där. Aha! Slutbossen står här redan, eller? We've been expecting you. You had a very long journey. Yeah, I almost missed my date with you. Punsen bara regnar. Yes, well... How about we get straight to business? It's about survival. I am merely a provider for what is required for existence. Provider? You're nothing but a scum in a business suit. Come now, there really is no need for such
positivity. We are allegedly laugh. Det där kan du uttala ens. Jag vet vad det betyder, men jag kan inte uttala. Lies, cheats, steals and assassinates. Real legitimate. Legit, jag kan inte uttala det. I had better hopes for you, Mr. Hart. Things did not go quite as planned. Dot, dot, dot. So, is this it, Mr. Hart? You disappoint me. I've waited so long for your return. Asså, hur kan de prata så mycket? How do you know my name? Du är inget annat än skum, än ett skum i en affärskostym. Jag kommer ihåg att man ska ducka. Duckspringa mycket på den här bossen. Och så minns jag att det är en boss efterhand. How can you deny what you've already seen? Jag kan ha glömt bort om det, men det borde inte vara mer plattformning härifrån. Jesus. Alltså, för att inte vara ett RPG är det fruktansvärt mycket story. Jag gillar när jag gör den. Jag ser, vad heter de här, Chase HQ. Framför mig. Taito-spelet som finns, det finns ju till både Game Boy och Super Nintendo. You and I are merely dolls created to maintain this organization, to keep it prosperous forever. After me, you will take over. After you, the one in the capsule, will inherit this organization. This is our fate, our destiny. Yours maybe. But that doesn't mean I'm part of this package. I see. You leave me with very little choice in that case. Enough talk. How about you? Don't defy me, Hart. You are one of us. This disappearance will not be tolerated. Let's do it. Nu ska vi se. Okej, så. Okej. Okej, så man ska hinna reagera på när han, all right. Nej. Just det, fan, man respawnar inte på bossen, nej. Åh, så man kommer alltid komma till bossen skadad på grund... Okej. Köp Star Wars på NES. Nej, det är ett bra spel, Golle. Det tycker jag. Tjena, Goel, minns så mycket action och testosteron. Det är ett bra spel. Ett bra spel, Goel, min. Men sista banan kan vara en smula frustrerande. För det här partiet här är inte enkelt. Och sen väntar det typ dubbla bossfighter efteråt. Men det måste finnas någon fiende här någonstans som har HP. Hyfsat nära upp. Ah, nej! Ja, det är ju han där uppe i den gula adressen, eller han röda där nere. Respawnar fiende. HP, du kan... Det är vissa utvalda fiender som har HP. De är ju där helt enkelt för att spelet ska vara en smula enklare. Jag tror inte du kan trigga en respawn. Tisdag igen, alltid som vanligt i den rutan. Tjena Siva Erik. Hoppas allt står väl till med dig. En sketen tisdag som denna. Nej! Ja, precis. Den gula fienden är. Jag vill nästan minnas det. Nej, Bulkman, tack. Tack för hosten så bra. Nu ska vi se, nu behöver vi inte se den här storyn igen så tar det. Det jag inte minns är att... vänta nu, han skjuter... nej. Vänta nu, okej, vänta nu. Så. Om jag inte duckar... precis, då skjuter han högt. Och om jag... okej, vi kan trigga där. Om jag står upp, då vill han skjuta högt. Om jag sitter ner, då vill han skjuta. Pff.
Risk för gamnacke, ja. Your skills are impressive. What a shame you won't be needing them any longer. I tire of this game. You must die. Ingen trevlig kille där, alltså. Varför ser de så likadana ut? Vad är det för att snacka om att de typ... bla bla bla, om någon, om du blir besegrad så ska jag ta över och kapsa dit och dit och... Nu ska vi se, jag kommer inte riktigt ihåg den här bossa-jäveln heller. Okej. Okay. Nice. Okej, okay, så vi måste ta bägge bossarna på raken. Nu har vi den bossen där. Så det ska inte vara några problem att spöja skiten och han också. Jag kommer inte ihåg om han hoppar ju ganska med bena isär. Bredbent heter det. Så jag kan inte minnas om man skulle stå mellan skrevet på honom. Eller om det var något annat. Ja, jag måste säga det, Gullimin, att jag inte minns att det var några checkpoints här innan. Det går aldrig. Det går inte att stå mellan benen på en, Rickard. Det har du stenkoll på, eller? Men han sköt ju. Det verkar vara samma skott. Eller samma, vad heter det? Mönster på de här laserskotten han sköt. Så det bästa som kan hända här är att när vi träffade luften kastas tillbaka till den här plattformen. Ingen aning. Jag tänkte om du hade studerat Max HP-video nyligen. Och mindes. Nu ska vi se. Ja, vi har ju jävligt lite HP här nu. Nej, jag vill ju bli träffad av hans... Åh. Hade jag bara hoppat rakt där så hade vi... Men skitsamma, vi hade inte så mycket HP där. Så det hade blivit en tafatt försök på bossen. Här är ju ändå ett av få spel där knockbacken ändå gör att de där hoppen blir rätt så överkomliga. Visst, hade knockbacken inte varit där alls, då hade det kanske varit ännu en smula enklare att komma förbi. Nej, vi gjorde ju sådär förut och det funkade. Det här partiet var dock mycket, mycket kortare än vad jag mindes. Jag fick för mig att det här var liksom... Ja, men såhär 4-5 passager med de här röda ninjerna. Så det är ändå inte så illa som jag vill minnas. Vad var det du sa om knockbacken? Ja? Det ska inte nyttjas till någon fördel. Jag gillar musiken här. Den är hetsig. Men eftersom att man vet att det är sista banan så tycker jag ändå att den passar in väldigt bra. Drevspel. Ja, fast det här är jävligt bra. Hidden Gem tycker jag på formatet. Well, min... Nu finns ju det här på Switch Online. Så det är ändå mer folk som har snappat upp spelet senaste tiden än vad det var för kanske 5-10 år sedan. Men det är bra, alltså. Det är väl bra. Så belysning, god kväll och välkommen. Hoppas allt står bra till med dig. Och när jag ramlade in ett hål där, det var därför jag helt plötsligt stönade. Den här... Jaha, hade vi så lite liv kvar? jag bara antog att vi hade mer HP kvar än det där, men ja, återigen. Jag går ju gärna in med fullt HP på bossen. Jag gillar när de kommer hoppandes över dig. De hoppar liksom inte förbi dig, utan de fastnar i någon märklig grej där. Så den där ninjan där ska man aldrig hoppa in i egentligen. Och sen så måste man... Nej, fan också. Vi måste hinna döda den där... banankostymfärgade killen.
Nej, just det, inte ducka. Jag får inte ducka förrän han har landat, för då... Då kommer han skjuta lort. Så det här är den enklaste... Enklaste egentligen. Och framförallt att... Oh nej, jag slutar skott. Så var det när jag säger att det var den enklaste. Right, då kommer vi till El Skeletor här igen. Så man ska bara... Okej, okay, man kunde... Nej, man... Okej, okay, man... man fick inte stå emellan sådär, nej. Då har vi lärt oss det. Ja. Nej, men det enda som ser ut att göra, det är ju att hoppa. Hoppa sådär. Som alla andra spel. Vilket ass hörde jag. Ja, man fick inte stå under. Ass! Ass indeed, Rickard. Härliga yoga-poser. Bossen fick in. En äkta skitknäcks-design, Guelmin. Man tror att man har läget under kontroll och sen visar det sig att bossen bara äger dig när du tror att du är safe. Den här fasen skall jag ju i teorin då inte ta någon skada på. Nej, alltså duckar jag för tidigt. Ja, vi har tillräckligt med pistolas för att köra av honom. Nej, jag trodde han skulle ta fram svärd. Tjena Simbo, prövade det på Switch, en riktigt rolig spel som jag missat. Jag tror inte det här släpptes i PAL, nej Simbo, jag tror bara det här var USA. Och Japan hette det något helt annat i som Retron Comic, gud vad lack på minnet. Belysning ser att det är fint, sletigt på jobbet och går ett parti ramensopp om vi tillbör. Ja men gud vad gett. Det tycker jag absolut att du har gjort dig värd av. En, två, nej just det, jag kanske ska reagera på... En, två, hupp! Ja, precis. Någonting i den stilen. En, två, och så hoppar vi över den tredje där. En, två, hopp. Han studsar två gånger, ser det ut som. En, två, hopp. Okej, jag måste slänga granaten närmare han. En, två, hopp. Det var lite för nära. En, två, hopp. Ja, vad fan. En, två, hopp. Fan, vilken kräsen hitbox han fick då. En, två, hopp. Men vad är det för fel på dig? Gun deck, ja. Har du fått sätta någon potatis än då? Hanna i telefon. Ja, armarna ser ut att vara i vägen när jag går, men jag tror man kanske måste tajma det där lite bättre. Jag kommer inte ihåg så mycket. Vi håller väl på att plantera lite potatis med den här jäveln helt enkelt. Men ja, jag träffar han ju lite sporadiskt. En, två, hopp. Nu har vi slut på granatas. Ja, just det. Precis. Man får påfyllt granater om man gör slut på dem. Så de har... Man ska inte kunna softlåsa spelet här. Precis, det kommer granater efter ett tag. Mycket, mycket vänligt av dem. Och hej. En, två och hopp. Oh, just det, det går på tid också. En, två och hopp. Undrar om jag inte ska hoppa och slänga den här på honom. En, två... Åh nej, nu gjorde jag fel. Ja. En, två och hopp. Ja, men det där kan funka. En, två och hopp. Fyra gånger till så har jag. En, två och hopp.
Och där fick vi två träffar på honom. En, två, hopp. Åh, en, två, hopp. Tjolahoppsan, det där kan vara spelet om jag inte minns fel. Nothing has changed. This is bigger than you or me. You cannot end it. Every dog has its day. Tjena Gillestugan, välkommen. Just remember Mr. Heart, in you flows the... Ja, nu hinner jag inte läsa, det är så mycket text. Jamoose av han, ja, Weird Wolf. Potätemoose. Cutscenes, staff credits, där har vi det. Så efter all det där... efter all den där storyn i spelet så får vi typ ingen story alls efter själva spelet var klart. Men det kanske kommer något efter credits här, nice. Hoppas Rickard som valde spelet var nöjd med spelningen. Det är inte första gången Rickard har sett mig spela detta, då har jag gjort det på YouTube innan. Vi skriver. Ja, men här kommer det story, vet ni. Nej. Undrar om det är en sån här Nej, jag tänkte om man väntar på eller om man väntar på den där skärmen tillräckligt länge så kanske ja. Men vilken plats kom det här i topp 100 näst-listan egentligen? Jag tror vi snackade om det. Förra veckan, nu ska vi se här. Wise. Ja, plats 66. Så enligt er här i chatten är det här det 66. Säger man det? 66 bästa NES-spelet ever. Och det är bra. Det är ett bra spel. Rekommenderar. Det finns på Switchen som vi har snackat om innan. Tack för GG's allihopa. Jag såg att både Guelmin och Burk satt där och kliar sig i huvudet hur vi skulle besegra honom. Men så gick det ju bra ändå. Och Gillestugan, jag har lyssnat på eran podd med Dave. Och jag är halvvägs genom Peters avsnitt också. Så det är mycket trevligt att lyssna på i bilen till och från jobbet. Rickard, tack för GG såklart, som hade sett till att vi spelar spelet. Cordova, tack för GG. Sluskafan, tack så mycket för GG. Kassettband, tack så mycket. Retron Comic Dude, tack för GG. Mingert, Vunilipton, tack så mycket bägge två för GG. Weird Wolf, Belysning, tack för GG. Rospiggen, Gillestugan, Tippex, tack för GG. Simbo och Emily, tack för GG. Goelming, Badabing, Badaboom, tack för GG. Smacka, tack så mycket. Tickbox North, tack för GG. Jonsson och Everybit, tack för GGs bägge två. Burkman, tack så mycket. Siba Erik, tack för GG. Trådmusik, Jesper Göransson, tack så mycket. Rickard tyckte det var en episk genomspelning. Cliffhanger i belysning. Vart har vi tvåan egentligen? Bra spel, jag gillar stugan, verkligen. Verkligen. Al Greenery, tack så mycket för GG. Palt Warrior skriker mål som att Sverige precis gjorde mål i fotbolls-VM eller någonting. Och tack för GG, Palt Warrior. Grus Ove, tack så mycket för GG. Linus, Gekos och Stevie. Och det här betyder faktiskt att vi inte har ett enda NES-spel uppköat. Vi ska spela Spider-Man 3 till Game Boy här och nu om en liten stund. Hej, Sluskefan, tusen tack för den giftade subben till Palt Warrior. Och tack återigen på Alkoholger att du hänger här i chatten så att Slusk kunde klicka på den lilla gift-sub-knappen. Så tack både Slusk och Paltwarrior som hänger här och alla andra också såklart. Vi ska faktiskt hålla så mycket som dubbla... Där, Burkman! Tack så mycket. Dubbla Ness Raffles. En double up. Så... Kolla i Google-dokumentet som Burkman länkade er. Klia geniknölarna. Fundera på vilka spel som ska köas upp här efter Spider-Man 3. Och efter Tarzan, Lord of the Jungle.
på återigen. Nu på lördag sitter vi och spelar Alvas Legacy hela lördagen. Tills vi är klara. Det borde bli någon gång på eftermiddagen. Men vi kommer ha en NES-lördag i november också. Där vi bara spelar NES-spel. Några av de lite mer obskyra som ligger på listan. Men skriv NES Raffle där i chatten så kommer ni med NES Raffle helt enkelt. Så det är, och vi kommer dra två på raken. Så ni kommer inte behöva skriva mer än en gång. Celsius, Johannes i credits, ja. Det är inte illa det. Och medan vi gör det här så ska jag passa på att koppla in Super Nintendo.